Nu ska vi gå igenom vägmarkeringar. Mittlinje eller körfältslinje. Markeringen kan vara en mittlinje eller en körfältslinje. En mittlinje anger gränsen mellan två körfält i motsatta färdriktningar. En körfältslinje anger gränsen mellan två körfält i samma färdriktning. Kantlinje. Kantlinjen anger körbanans yttre gräns. Varningslinje. Varningslinjen används för att informera dig om att linjen är olämplig att korsa på grund av trafikförhållandena. Det kan till exempel vara i kurvor eller backkrön där sikten är dålig. Ledlinje. I komplicerade korsningar kan det finnas ledlinjer för att visa dig en lämplig färdväg i korsningen. Cykelfältslinje. Cykelfältslinjen anger gränsen mellan ett cykelfält och ett annat körfält. Linje för fordon i linjetrafik. Linjen anger gränsen mellan ett körfält för fordon i linjetrafik och ett annat körfält. Linjetrafik är till exempel bussar och spårvagn som följer en tidtabell. Reversibelt körfält. Markeringen anger gränsen för två körfält där färdriktningen i körfälten kan variera. Färdriktningen kan till exempel styras av trafikljus. Heldragen linje. Heldragen linje kan användas som mittlinje, körfältslinje eller kantlinje. Du får inte korsa en heldragen linje. Det finns däremot undantag när det är tillåtet, om du till exempel behöver korsa linjen för att undvika ett hinder. Heldragen linje med streckad linje. Vid heldragen linje med streckad linje bredvid är det tillåtet att korsa den heldragna linjen om du befinner dig på samma sida som den streckade linjen. Om du befinner dig på andra sidan är det inte tillåtet att korsa den heldragna linjen. Heldragen linje med varningslinje. Vid heldragen linje med varningslinje bredvid är det olämpligt, men tillåtet, att korsa den heldragna linjen om du befinner dig på samma sida som varningslinjen. Om du befinner dig på andra sidan är det inte tillåtet att korsa den heldragna linjen. Mittlinje med varningslinje. Vid mittlinje med varningslinje bredvid är det olämpligt att korsa varningslinjen om du befinner dig på samma sida som varningslinjen. Om du befinner dig på andra sidan ska du se markeringen som en vanlig mittlinje. Spärrområde. Ett spärrområde är ett område som du inte får köra in på. Likt reglerna för heldragen linje så finns det undantag då det är tillåtet att köra in på ett spärrområde. Till exempel om det behövs för att undvika ett hinder. Stopplinje. Stopplinjen anger var du ska stanna vid till exempel stopplikt, en trafiksignal eller en ljussignal vid järnvägskorsning. Väjningslinje. Väjningslinjen anger den linje som du inte ska passera när du tillämpar väjningsplikt. Om du behöver stanna för att lämna företräde åt annan trafik ska du stanna vid väjningslinjen. Övergångsställe. Markeringen anger ett övergångsställe. Markeringen används i kombination med vägmärket för övergångsställe. Cykelpassage eller cykelöverfart. Markeringen anger en cykelpassage eller en cykelöverfart. Om det är en cykelöverfart används markeringen i kombination med väjningslinjer och vägmärket för cykelöverfart. Om det inte finns väjningslinjer eller vägmärken vet du därför att det är en cykelpassage.
Farthinder. Markeringen anger ett farthinder. Ett farthinder kan vara i form av ett gupp, en grop eller liknande. Förberedande upplysning om väjningsplikt eller stopplikt. Markeringen anger att väjningsplikt eller stopplikt gäller längre fram. Förbud mot att stanna och parkera. Vid heldragen gul linje är det förbjudet att stanna eller parkera. Markeringen är placerad vid sidan av körbanan, ofta på en trottoarkant. Förbud mot att parkera. Vid streckad gul linje är det förbjudet att parkera. Markeringen är placerad vid sidan av körbanan, ofta på en trottoarkant. Förstärkning av förbud. Markeringen används för att förstärka förbudet mot att stanna och parkera eller förbud mot att parkera. Vid den här kombinationen får du inte stanna eller parkera inom området med den gula markeringen. Vid den här kombinationen får du stanna men inte parkera inom området med den gula markeringen. Uppställningsplats. Markeringen anger en uppställningsplats där du kan parkera ditt fordon. Körfältspilar. Körfältspilar visar vilket körfält som är lämpligt att välja beroende på vart du ska köra i nästa korsning. Är körfältet avgränsat med heldragen linje måste du följa den eller de riktningar som pilen visar. Körfältsbyte. Vid den här markeringen måste du byta körfält så snart som möjligt. Ladda ner Trafiko-appen. I appen finns all teori och du kan boka handledarkursen, riskettan och risktvåan. Klicka på länken i beskrivningen.